Hej, jag vet inte hur jag ska börja, men jag är fucking fly förbannad. Man säger inte att Justin Bieber är bög, för det är han inte. Och man kallar inte honom bäver. Vad fan är bäver? Och vadå bög? Han har faktiskt en flickvän. Är ni helt jävla blåsta i huvudet, eller? Klarar ni inte tänka, eller? Vad fan är felet? Är ni så jävla avundsjuka, eller? Ni är så jävla töntiga, patetiska och hela jävla köret. Jag blir så förbannad. Man säger inte så, du fattar med vem som helst. Man är inte bara bög för att man gillar Justin Bieber. Och jag älskar honom, men jag är inte bög för det. Som alla andra jävla killar tror där ute. Fast det finns ju killar som gillar honom också. Men det finns så jävla många som hatar honom. Varför? Ni är så jävla blåsta i huvudet. Han är inte bög. Vadå bäver? Är ni helt dumma eller? Bävrar är söta. Han är inte tjej och han är inte bög. Vad fan? Är ni helt dumma eller? Klarar ni inte använda hjärnan om ni har någon? Era jävla... jag blir så förbannad. Men det finns som är så jävla smarta och inte så jävla avundsjuka. Man håller inte på sådär för det är bara töntigt. Och visst, fine. De som säger att de hatar Justin Bieber framstår ju bara som töntar och avundsjuka, patetiska idioter. Det är ert eget val om ni vill vara töntiga eller vara normal, som de flesta säger. Och jag är normal eftersom jag älskar honom. Tack och hej, era jävla blåsta huvuden. Och de andra, ni är smarta.